Här finns det tid och plats för romantik, men framförallt mycket ragg. Och två killar som har kommit hit för att ragga är Skånes egna Casanovor. Jag rundar runt kaffen, hittar några kex. Är det kvitt om det är blondin eller brunett? Man är ju alla ätare. Rösten är viktig. De ska vara stora. Har ni hittat några kex då? Ja, fy fan. Vad gör ni med dem? Vad vi gör med dem? Ja, det är det det går ut på. Semester är semester. Eller hur? Ja. Självklart. Fy fan vad det skaver i röven alltså. Ni kan väl säga till när ni ser ett kex? Ja, två stycken där. Vad har ni för musik? Allt. I mer och snitt i stranden och börjar stick. Vi börjar fundera på att styra en fest. Den blir att påbörja andas sommaren. Bra, inget fel på självförtroendet. Lycka till i jakten. Vad gör ni mer än att sola här då? Vad sa du? Titta på alla som går förbi. Träffa folk. Ja. Lägga upp folk tills kvällen. Ja, sen så samlas man väl här. Hitta ett tält man kan vara i. Ha lite roligt. Det är från alla olika platser i Sverige, så det är jättekul. Har ni sett några snyggingar då? Jaha. Ja, de där borta. Ja, och då har vi gick förbi här precis. Vad gör ni med det på stranden? Nej, man kikar in lite damer och lite så vidare. Hur ser en strandraggare ut? Som mig. Har ni något tips till någon som vill bli en strandraggare? Ja, det finns massa tips. Det är egentligen inget man bara går igenom så här snabbt. Utan det är något man föds med.